1308 är lösningen x är lika med 0,7 och y är lika med 3,3 exakt eller approximativt till Så Vi tittar på a. Ekvation 1 först. Så har vi 0,7 och där har vi 0, 0 nej 3,33. y är 3,33. 3,3 <laughs> är lika med noll. Eh, då är det 0,7 adderat med 3,3 är 4. Minus 4 är lika med noll. Det var frågan. Det var en fråga. Eh, då är det vänsterled är lika med högerled. Ja, svaret där. exakt. Varför skrev jag ja? Jag är bara skriva exakt. Ska vi prova även den andra så att vi är säkra. Så har vi 2 multiplicerat med 0,7. Adderar vi den med... Nej, subtraherar den här gången. så Subtraherar vi med 3,3. Adderar med 2. Är det lika med 0. Det var den. Så 1,4 eh, Subterrerar med 3,3, adderar det med 2, det är det lika med 0. Då har jag... Vad blir det? 2... 3,4... 3,4... 3,3 är det lika med 0. Så 0,1 är inte lika med 0. Så ser ni att det här är exakt där, men här är det approximativ. Proximativ. Så är svar här, approximativ. Mativ. Vi tittar på B. Det första ekvationen. 8 multiplicerat med 0,7. Minus 2 multiplicerat med 3,3. Är lika med negativ 1. Är det lika med negativ 1 kanske? 8 gånger 7. 56. 5,6 då. Subtraherar vi med 6,6 är lika med negativ 1. Ser vi, r det lika med negativ 1? Ser vi negativ 1 är lika med negativ 1. Är med negativ 1. Är med negativ 1. Oh, här är det exakt. Ska vi titta andra ekvationen. 2 multiplicerar med 0,7. Adderar vi med 2. Multiplicerar med 3,3 är lika med 8. Så har vi 1,4. Där har vi med 2,6,6. 6,6. Och jag måste fråga, jag är fortfarande där? Är det lika med 8? Då har vi 7... Oh, 8,0 är lika med 8. Exakt. Så svar här för den här för B är exakt. Båda fick vi exakt. Den andra fick vi approximativ. Så det måste vara approximativ.